Unnskyld, pleier du å prøvesmake maten I butikken før du kjøper den? Nei, det gjør jeg ikke. Ikke det vanlig, da? Jo, noen ganger, kanskje. Ja? Han bytte av den där som gick här. Va? Han bet en bit av den där och så gick han. Vem då? Ja, den där mannen som gick här förbi. Jag frågade, vad gör du? Då stirrar han bara på mig. Och så bajt han då? Den där, utan jag tänkte att vi skulle visa den I kassan. Nej, jag var väl sulten av stackar. Bara la han ligga. La han ligga, den är inte god.